Har jag fått tag i en t-shirt? Hur kom den här? Hur fick jag tag i den här? Denna egentligen? Ja, det undrar jag också. Men det får vi se alldeles snart. När jag går och köper den här t-shirten. Så häng med. När jag ska köpa en liten riktig turist t-shirt. Ja. Yes. Häng med! Yay! Eller god förmiddag. Nu har jag tagit mig lite brunch här på fika. Ett fikakafé. Här i Hojan. Swedish, a moment to slow down and appreciate the good things in life. Coffee with friends. Jag tog en matchelatte med er. På YouTube, min YouTube-kanal. Så, men det här sista timmarna i Hojan, innan jag drar vidare till något som heter Hoje, tror jag det heter. Så, vad vi ska göra i denna video? Jag kanske ska gå och köpa en t-shirt som ni kan hänga med på. Och sen ska vi egentligen, ja, se lite Gamla stan. Har inte visat så mycket från Hojan. Vi var ju på en cykeltur i förra video. Och, ja, då visade jag nästan ingenting i Hojan. Men ja, här är vi. Väldigt fint och nice gammal stan, väldigt turistiskt. Alla möjliga olika nationaliteter faktiskt. Ja, västerlänningar, men också folk från olika länder i Asien. Ja, väldigt blandat. Väldigt mycket folk är det. Men det var väldigt nice om man kunde vara på beachen. Man cyklade till beachen ungefär en halvtimme härifrån. Så får man en väldigt nice beach. Men i alla fall, vi går och letar efter en t-shirt. Häng med! How much is this for this one? Yes. How much? 150. Sorry? 150. No, okay. No, it's okay. 80. 100. 80. Okay. 80? Yes. What do you want? Triple X maybe? Yes. 80. Yeah. Thank you. Bag. Yeah, bag, yeah. Yeah. One guy. Yeah.
Ja, då fick jag mig en t-shirt för 34 kronor, kan ni tänka er vad det hade kostat för en Poo King. Det är de här nudlarna man äter i Vietnam som är logotypen av snott från Burger King. Det gick ju ganska smidigt. Det var väl lite, jag fick pruta ner lite, det halva priset. De ville ha 150, jag fick dem för 80. Ja, man får lära sig att pruta här. Men nu så drar vi nog iväg till Hue. Så det var egentligen en liten vlogg från Hoi An. Ja, lite marknad och ja. Men vi kör nu till Hue. Inte köra själv då, men vi, det blir en buss. Eller det är så. Det är bara typ tre timmar norr härifrån, ska jag bara. Och det är också en, det ska också vara en gammal, med mycket gamla tempel och sånt där också. Så det blir spännande. Och vad jag förstår, vad jag har läst mig till, så är Hue typ där som norra och södra Vietnam delar sig. Om man tänker, Vietnamkriget var ju en väldigt stor del, södra var ju på den amerikanska sidan och norra vill ju ha kommunism. Så Hue ska vara vad jag har läst mig till och vad jag har hört. Jag vet inte om det stämmer, men det ska vara typ mittpunkten av södra och norra. Men jag är ju som sagt ingen historiker och jag historiker, så jag kan ha fel. Men vad jag har läst mig till och vad jag har sett och ja, vad som står i lite överallt, så borde det samma, men jag hoppas det stämmer. Annars får ni rätta mig, ni som är lite mer, har mer kött på bena när det gäller den vietnamesiska historien. Så ja, det var väl allt från mig, från Hue, eller ja, inte Hue, jag vet inte, Hoi An menar jag. Så vi ses i nästa video. Ses vi i Hue, ses vi då. Och då kanske jag på mig min nya t-shirt. Så får ni se hur den ser ut. Men ja, vi ses nästa gång. Ha det bra till dess. Och glöm inte att pruta när ni är på destinationer som är prutvänliga. Försök i Sverige. Ni kan ju försöka på H&M i Sverige kanske. Heavy. Heavy. Oh yeah.